Hey YouTube, Gendered Commando here, and welcome to the channel, guys. So today we have got the final episode of War for Peace for you guys, okay? Sweden in Afghanistan. Bit sad today, actually. You know, the final one. I've really enjoyed this series. You know, I enjoy all of the Swedish reaction documentaries that we do. So yeah, it's a bittersweet one, this, for me, troops, I'm not going to lie. But, you know, we've got to get it done, and I'm certainly happy to do so. If you're happy to be here, which I'm sure you all are, please smash that like button. Don't forget to subscribe to the channel and always hit the notification button so you get notified each and every time that we go live. And, yeah, join the Discord channel as well if you want to have a bit of a chat to me or anyone else in the community for that matter, okay? But after this one, I might even drop another video in, so stay tuned for that one, guys. And as always, we will be going live on Twitch each and every night, where we will be live streaming games such as Escape from Tarkov and Call of Duty Warzone. Season 5 drops tomorrow, I believe. So look forward to all of this wonderful stuff, troops. But before we get started, I just want to say thank you for stopping by, and I really do appreciate each and every one of you guys. So let's just get straight into it. Have a good one. It's opened up a lot of debate in the channel, this has, in a positive way, actually. But some of the questions I still need to answer, guys, so always drop a comment in and I will try my very best to get back to you guys, okay? I do read all of the comments, by the way. I might not answer to each and every one of them, but I do read all of the comments. I'll go through every one of them, and I'm aiming to reply to most of them if I can, guys. So yeah, be aware of that. I will be trying to comment to every one of them, troops, so please post your comments below. Du ska rida, du ska slå motståndaren med ena armen, du ska fånga det 50 kilo tunga fåkadavret, lyfta upp det över manken och så ska du tränga dig rakt in i denna. Right, so if I'm not mistaken, has anyone seen Rambo? Yeah, I think it's Rambo First Blood Part 2 potentially, where they were in Afghanistan and they did a bit of this, didn't they? So yeah, my Rambo knowledge is still pretty good, guys. Följande hästmassa som meggar och svett. And while I'm on about that as well, guys, actually, I had one comment questioning, was I even in the military? But for those of you, because I don't introduce it on every channel, for those of you that are new to the channel that are wondering, why am I commenting on this and what kind of right have I got to comment on military things? For those that don't know, I was in the Royal Marines Commandos. I am a former Royal Marines Commando. For those of you that don't know, the Royal Marines in the United Kingdom, the commando course is seen as one of, if not the hardest basic military course in the world, okay? It certainly is the longest in the Western world anyway, okay? So, yeah, it's a real tough course, and I have got somewhat, say, on videos from some of my experiences, but I'm still quite new in terms of learning about all of the European allies that we have as well. So this is a learning experience for me as well as you guys, hopefully. ...och skria och stegra sig. Och sen ska du få in fåkadavret i den här sågspånsringen. Det kräver sin man. Förra Buskatchen så blev det lite skottlossning. Tyvärr så var det en 16-årig pojke som tog kulan. Buskatchi för mig, det är Afghanistan. Det är alla mot alla. Och så plötsligt så bildar någon ett lag. Så bildas ett annat lag. Så byter man sida. Alla mot alla. Det är Afghanistan. War for Peace, the last one, guys. I am excited. I'm proud to be a part of this reaction series now, and
It's been fantastic, guys. I love you Efter from Sweden. Tre dagars hårda strider mellan den svensk-afghanska truppen och talibaner i bergen har ett antal motståndare beslutat sig för att ge upp. De har tidigare krigat om en mast och kommer efter överlämnandet ingå i de afghanska säkerhetsstyrkorna som lokala poliser. Ser du dem? Nu ser jag dem. Serpentinvägen, full serpentinvägen hela tiden. Alltså precis i klyftan springan där uppe och så ner till vägen. Där uppe är de. Det är Lima och sprider informationen och kommunicerar med Lima. Nu kom. Ja, från Viktorgraf 30. Samtliga bör använda sitt omdöme eftersom de bär vapen, så var beredda. Slut kom. Samtliga är beväpnade. Se till plutonchefen att han har koll nu så att de verkligen avväpnas och visiteras. Att de kontrolleras mot efter självmordsvästar också. Slut kom. That looks beautiful as well, guys, doesn't it? Hela bolan, hur är läget? Ja, precis. He's one cool dude, this guy. Both of these guys are cool, man. So chill, so relaxed. Nothing bothers them. Den afghanska polisen, AMP, kommer plötsligt farande med talibanerna. De tänker transportera dem till byn Jargan. Det här känns ju jävligt bra. De åker förbi och bara skrattar och vinkar. Fattade jag rätt att de ska här ska gå med i ovanpå? De ger upp det här och går med i Afghan Local. Det är som att ta in han Thomas Möller och säga att han kan bli polischef i Skurup eller något. Ja. Ambassadör Christer Bregeus arbetar med den civila delen av Sveriges engagemang i Afghanistan. Han har blivit kallad till möte med säkerhetschefen för NDS i Sarepol för att diskutera det så kallade reintegrationsprogrammet av före detta motståndsmän. So those individuals who are with him alongside, for those that don't know, are non-military orientated, more than likely close protection bodyguards. They could even be special forces, okay, but in this case I think they'd just be bodyguards, probably from a military policing background. That's certainly how it would be in the Royal Marines or the British Army. There would be the Royal Military Police or Royal Marines Police Troop, and they would be specialised as bodyguards in this type of situation where they'd be looking after a foreign diplomat or an ambassador in his case, okay. But let me know if you know who these guys are. Am I right? Are they military police specialized as close protection operatives? Let me know. Vi befinner oss nu i ett läge där det internationella samfundet tillsammans med de afghanska myndigheterna vill lämna över säkerhetsansvaret framförallt till de afghanska myndigheterna. Är detta realistiskt? تجربه اسابق وجود داره. مثلا نیروی اتحاد شوروی که از افغانستان اخراج شده چطور تانست دولت در اون زمان پس بر جای استاد شود؟ بامور ارقام تشکیلات خود را بلند برده، سلاح و وسایط مدرن در اختیار این رو قرار داده که اونا پس بتانه که جای حضور را بگیره. برای فعلا هم به خاطر تسلیم دهی اینمی وظیفه که اینا میگن ضرور است که اول تشکیلات نظامی را در اینجا باید بلند ببرن، افراد دو شامل بسازن تا او زمانی که اینا او تاریخ خیره که تعیین کردن اینا را تعلیم و تربیه بکنن، اینا را تجهیز بکنن تا بتانه اینا وظایفی را که اینا مشترکن انجام میدادن مستقلانه خودشان انجام داده بتانن. در او زمان گپی نیست میشه
انتقال کدام گپ ندارم. Det är svårt att säga att konflikten i Afghanistan, att det finns en militär lösning på den. Ser ni några förutsättningar för en dialog med talibanerna? Ser ni några förutsättningar för en intern fredsprocess? Bale, mumkin ast mo in process ra himayat mikunim, yani ke khod mo dar bakhsh kashandan az ona ba tarafdari davlat kar mikunim. So the I think it goes without saying, if you're going to take a large number of troops out of the ground there, if you do that without putting a train facility in place to train and increase the numbers of Afghan security forces, i.e. Afghan National Army, Afghan National Police, then you're on a hiding to nothing because you're going to have so much less in terms of personnel on the ground, which leaves a lot of room, a lot of gaps for the enemy insurgents, the Taliban, other factions to be able to grow in the place, in replacing of those numbers that aren't there. The void, so to speak, has to be filled. And that's what they did do for a short period of time. However, we still have boots on the ground from Europe and other parts of the world. Although we've pulled out of the war, they're still actively getting involved in Afghanistan in terms of the training and security of the land. So it hasn't been too effective, even in the past 10 years. We have a enemy process, and this process we have to be able to do is that we have the opportunity to do with other groups and to do the negotiations and to do the government. We have an enemy process, we have a dialogue, we have the opportunity to do this. Are you sure that the Taliban who now have overlevered are, so to say, äkta? Att de verkligen menar det här, det är inte bara en övervintring, bokstavligt talat. آقای گدوی ولد رحمت الله گدوی Vi är ju jättetacksamma att det är många som visar intresse och går över. Vi tackar så mycket av er och av er att ni vill verkligen av jan och av er själva att få komma med och vara med i processen. Varför valde ni att komma ner från antennen och kontakta just NDS? All right, so these are the guys that surrendered from the antenna that the Swedes and the Afghan National Police and Army took a couple of episodes back. That was such a frustrating episode, guys. Those of you that watched it, let me know in the chat how you felt. For me, watching the Swedes put all of the intellect and the methodology in terms of how to take that hill effectively with the Afghan National Army, and then the police obviously did their little bit, only at the end for the police to go away when they should have actually supported and manned that hill from there on, that antenna. And they didn't. They just left it, which allowed room for the Taliban to take over again. It was a pointless exercise. All to blame was the Afghan National Police. It was so frustrating, guys. And what I believe is these Afghan national, the Taliban here have obviously surrendered. But like the ambassador said, is it an actual surrender, or is it just an act to, just to steady them away until Christmas, until these guys leave the area? We'll find out, I guess. Där vårt förslag, gemensamma förslag, vi ville komma till vårt regering och stödja dem istället för att kriga. Det här folket blev hjärntvättat. Det här folket som ni ser här, en helheten blev hjärntvättat. Det räcker ju med att en person lyfter vapnet mot regeringen, så är ju inte ett område säkert, och då kommer inte hjälporganisationerna dit. Jack Selah, alayhi Jack. قول اردو یک نفر بلند بشه اونجا امنیت بهش نمیگن یک سلاح با یک سلاح فقط فایر کنید علیه پلیس یا قول اردو به اون قریه امن و امان نمیگن Hur kommer det att samarbeta med regeringsstyrkorna att fungera nu? 100% vi kommer att samarbeta. Det här är då männen som har lämnat över sig själva. Det skulle kunna varit de här som har beskjutit oss, och nu håller vi på och bokför dem. När de har lämnat över sig till regeringssidan, så som ett tecken på förtroende, så ger man tillbaka deras vapen så att de ska. That's kind of dangerous as well for them in terms of is it a legitimate surrender? I would say it is. The media is present for one, so the face is on cameras, so that takes a lot of
a lot of heart and determination to do so, knowing that their lives will most likely be at risk even to this day for doing that, guys. That's not an easy thing to do, so I believe that it's a credible surrender. What do you think? Och tanken är då att de här på sikt ska gå över till regeringssidan och arbeta för regeringen, och därför så anser man att då ska de ha kvar sina vapen så att de ska kunna fungera då som lokalpolis i sina respektive byar. Men det känns ju väldigt konstigt när man kommer från Sverige att man inte tar av dem vapnen. Och det känns ju väldigt konstigt när man ser här att de står med RPG-granater och Kalashnikovs i händerna. Det känns konstigt helt klart. Den afghanska säkerhetspolisen har fått information om att fler talibaner vill överlämna sig till säkerhetsstyrkorna. Nya order når de svenska soldaterna i Jargan. Orientering är vad som vi har kommit fram till nu. Att NDS, de har fått rapporter att incidenten förstärker mot masten. Syftet att bibehålla de masten. Kompanichefen har ju fått order, muntlig order, att ta masten. Vilken nivå det här kommer från, det är oklart. Alltså, de som är inne och pillar i det här nu pratar ju med högre nivå. Det är ju helt felaktigt egentligen, va? För nu är de ju inne och pillar i detaljbeslut. Men de har ju fortfarande de höga cheferna på sig. Och han liksom, vi tillhör ju en militär organisation och lyder ju order. Så du enkelt säger kandakchefen att vi ska ta den jävla masten igen. Ja, då ska vi göra det. Det är bara att slå ihop klackarna egentligen. Men de måste förklara för oss, vad är det som är syftet med att åka upp dit? Det måste finnas ett syfte, annars är det idiotiskt. Och det enda någorlunda intelligenta syftet som har nämnts nu, det är just det här att det ska komma talibaner som vill ge upp. Yeah. Vi kommer att försvara vårt by. När vårt by blir säkert, när någonstans regeringsstyrkorna säger till oss att ni ska komma med oss och kriga mot terrorister, mot talibanerna där, då kommer vi att agera. Då kommer vi åka dit och kriga mot Shirishian. Så att om polisen säger nu då att de vill att ni ska följa med och anfalla upp till antennen, gör ni det? Jag kommer att gå för er. Han säger det. Obas. Vi kommer att upprätta en postering uppe på samma plats som jag varit tidigare. Och då kan det ju bli ett antal olika händelseförlopp. Ett är att de kommer att överleva sig. I så fall så kommer de att ta oss tillbaka till den här platsen. Eller så är det som det har varit tidigare. De vill bara få upp oss och de kan skjuta på oss. Ja, nu har vi ju då sagt att alla har en chans att lämna över sig nu. Och de som inte lämnar över sig själva, de kommer att betraktas som fiender när vi anfaller upp mot masten igen här. Så att de som är kvar där, de ser vi som fiender. Säkerhetschefen har ordnat så att Christer Brigeus och överste Mikael Nilsson får träffa en annan grupp motståndsmän i Sarepol, som sedan ett par veckor tillbaka överlämnat sig till myndigheterna. Vi har sett något väldigt säreget de senaste veckorna. Vi har sett en slags flykt ifrån upprorsmän och insurgenter, som vi säger, har valt att lägga ner vapnen i våra provinser. De blev omfamnade av guvernören, nu är de kyssta på kinden, nu är de bröder, de får behålla sina vapen och så försvinner de upp i bergen igen och svänger vapnen 180 grader och skjuter mot sina forna då, kollegor. Och vad detta är för ett fenomen har jag svårt att sätta fingret på, men det är något som händer här. طالبان میزنن اینا میتونه چود نکنید که خوردش بزور از خدا اینا هر کدامش یک گرگ است لانگسیکتت måste lösningen vara att finna en slags inre afghansk balans och en långsiktig yttre balans, yeah, som handlar om att Pakistan, den viktigaste utländska aktören här, kan acceptera en sån lösning. Skulle vi dra oss tillbaka nu här tvärt, så skulle landet falla samman, kaos utbryta, inbördeskrig, talibanerna kommer tillbaka i stora delar. Which is exactly what happened when the Soviets left, all right? They left the country in turmoil, although they left on the back foot, so to speak. It just left the country in turmoil, guys, and it allowed for other factions to grow, and it was just crazy. It was mayhem, and it's never been sorted out since, to be fair. So, yeah, the damage has been done in Afghanistan. It's going to take generations to sort out, as we've been talking
many times in this documentary so far we've been reacting to. They love London. How old are you? 17. 17. How come that you joined the Taliban movement in the first place? I'm a Roy Khoravtarafti. Yeah, he thought that that's just the a boy, best way. Just a young man. Yeah, I was cheating. Yeah. But I think you're very brave who took this decision to follow your commander and to come to this place. Det är ett nog inte helt lätt steg för flera av dem att ta detta att lägga ner vapnen för deras familjer riskerar rätt allvarliga repressalier. We said that earlier as well, troops, that it's got to be respected that it takes a lot of courage to be able to do that. Although they were insurgents, they've handed the weapons in, they've turned the other way, and they want to fight for the country now. And the reprisals for that could be horrendous for many of them. Men det är en komplex materia. Ibland de här kapitulanterna döljer sig infiltratörer och sådana som bara vill ha mat och tak över huvudet. Sådana som vill vila under vintern för sen komma tillbaka och börja kriga under våren. Får jag fråga mina herrar, kommer ni från samma grupp, samma ursprungliga motståndsgrupp? På samma ekonomas, Shumas Balomotaram, Shumas as Jack Goroastin. Väl, Jack Goroastin, ja. Hur många är det kvar? Insurgenter där ute. Armed Talibans, this is going to be interesting, troops. Probably save the best till last, I'm guessing. So to the mast again. Been a bit of a prominent feature this in this documentary, this mast. Hopefully they get a positive solution and outcome in this episode. Viktor Golf, hör du mig härifrån kom? Vi tog masten utan strid. Easy. He says there are a group of insurgents. They want to surrender themselves to us. Yeah. Do you have some connection with them? ارتباطات دارین که کسی که به این ارتباط برتون معلومات بده؟ بله آقای آصفانه گفت قد قد خدا نه از اونا بگید در ارتباط هست وای که تسلیم نشه. Yeah, they will show up themselves. اما ما قطار خود بسته می in some period, but we tried to arrange our convoy. By approximately how long time? ده چقدر مدت و خودتون اینجا معلوم کردید؟ امیل از زنگ زدم. من زنگ زدم گفتم معلوم شود چی. We just called and later on you get some information. Where are they coming from? Which direction? They are going to come from this direction. From the village? Easy. Are they marking just themselves took the hill. So we can recognize them so we know it's the surrender guys? میگه آیا کدام نشانی بر خود میکنن که ما شما بازور نمبر تلفنش هست نمبر تلفن رو هم آن میکنن یا he says they have some numbers of telephone and they want to coordinate through you یا که شما یا سایز کماندون یعنی سایز اوکی مشکل نیست surrender been an easy day's work for them really. Det är mycket märkligt system de har, alltså att man ena dagen kan vara taliban och nästa dag kan man komma tillbaka och till och med crazy. Gå in i de afghanska säkerheten. Yeah, that's the bit that I'm a little bit funny with is one day it'd be, like you said, the Taliban, the next you're allowed to become a member of the Afghan security forces. I mean, no vetting process or anything. In fact, the vetting process is there. If you are ex-Taliban, you can join. In terms of combat experience, that's going to be effective, guys. But how do you know where trust lies? We've all heard of the stories where Afghan security forces have turned the back on the country and, you know, the troops who they're working alongside. So that would cause a lot of distrust, in my opinion, working alongside certain individuals who you knew were on the opposite team beforehand. How easy would it be for them guys to swap back to the opposition with all that gained knowledge and understanding of the military? It's not a very good system, if you ask me. Säkerhetsstyrkorna.
det verkar inte vara mycket konsekvenser för dem. Men några dagar sedan så sköt de på oss. Alltså oavsett vad de har gjort tidigare så känns det som om allting är glömt och förlåtet i och med att de har gett upp. Det är ju inget som vi skulle acceptera hemma i Sverige. Yeah, I don't trust it either. Just nu inväntar vi insurgenterna som kommer hit för att överlämna sig själv. De har tiden 14.30 på sig att komma hit. Vi har fått informationen att de är på väg och de har tiden på sig. Därefter påbörjar vi återmarschen innan mörkret kommer. Kom. Den samlade styrkan inväntar talibanerna. Bara polisen har kontakt med de som vill ge upp. Och utgången är än så länge oviss. Men en bit nedanför masten möter polischefen plötsligt några beväpnade män. Hur många var de kom? So me, you don't want to be surrounded by people pretending to surrender. Not in a formation, so to speak. I'd be very nervous still. These individuals are so young, man. You can tell they're just barely teenagers, you know. It's a shame that they're even getting involved in this kind of stuff, you know what I mean? Crazy. He must be 15, 16 years old. It's insane, man. Ja, det var en redig skara du lämnade över. Ja. Helvete, det... Ett antal. Ja, jag tänkte först att vi skulle ta namn och fotografera, men efter närmare eftertanke så kommer det inte att bli så. Dostlar, bizler hoş geldik şuma teşrif aldın zahmet geçinin. Berpalu şuma hastayım difa müşterek az harimi kud mekun. Hama gi nazar eşen. Siz? Teşekkürler şuma mesela şuma inja zahmet geçinin amidin azim mardım xalib ki. Allah az mo himaya kuna. Mutlak, mutlak hamray şuma hastayım. Ali çıkar mekunin, ali biradara. Jovanay berjastaytan, taklaytan. چیزش در پلیس ملی کسایی که میخواه همینجا در پیش خانه باشه در پلیس محلی اینا رو تنظیم میکنیم معاش برش میتیم پول برش میتیم پنگ مهمات سلا از حریم خود صادقانه دفاع کنیم دفاع میکنیم از منتخبات دفاع میکنیم و کسایی که محل میرم بخیر بسری پول کسایی که همینجا از حریم خود بازان دفاع کنیم تاکی خواهی ما. Den svenska enheten får ett telefonsamtal från en annan afghansk polisstyrka i området någon mil norr om berget som har fått problem. De vädjar till polischefen och till svenska förbandet om hjälp eftersom de blir beskjutna. Nu kommer från byn och skjuter mot oss.
Vi måste ha flygvapen för flygunderstöd. Vilken by är de i? Ja, annars som där Olgani Qishloq hastit khodetan. Olgani Qishloq. Bale bale. Gushi midan vas janab. Gushi midan vas janab. Det de anmälde in nu var att det var mycket strider, de behövde hjälp med flygunderstöd. Och de bedömde att det var ungefär 50 stycken fiender och en polis har dött än så länge. Har ni någon som är med från den där sidan? Det finns inga ISAF på de här enheterna. Det gör inte det. Nej. Det vill säga att våran möjlighet att få dit flyg är ytterst begränsad. Ytterst begränsad. Yeah, there's no one from ISAF, all right? So they'll not designate the airplanes out there if there's no one from ISAF. It's as simple as that. I can't imagine it anywhere. Highly unlikely. Parallellt med att vi har tagit anfall i masten här så har man genomfört ett anfall norrifrån och där har man då mött på ganska hårt motstånd och en polis har då tyvärr gått bort här i tjänsten. Därför ska man då skicka tillbaka de här nu som ska ta och försvara sina byar fast då för regeringens sida. Det är ett jättestort problem att de byter sida helt enkelt. Att man från en dag är vän med ANA och ANP, alltså Government Organizations. Och nästa dag så är man insurgent. Det är lite grann Lena situationen här nere också. Det är något som vi kallar $10 talibans. Att man har det så dåligt ställt att då får man erbjudet att... Man, that's crazy. But it just goes to show the problems that exist over there, the poverty that's inflicted upon the families where they're prepared to shoot at Afghan National Army and police for $10. Okay. How desperate do you have to be in that situation? I guess the likes of me in the situation I'm in, I couldn't even begin to understand. So I'm not even going to pretend to understand. It's just that's poverty. That's a different world that most of us are living in, guys. All right, we can't even begin to think what it must be like to have to do that against their will, probably as well. But $10 will go and feed the families, and that's all we want to do, really, isn't it? As men, as women, as parents, we just want to feed our families, guys. And unfortunately, these troops have to go to the extremes to do that, which is a bloody shame, I think. Att skjuta på ISAF eller ANA för $10. Det är inte det att man kanske är direkt övertygad taliban, utan det är att man har svåra levnadsförhållanden som gör att man byter. Vi hade en väldigt bra utbildare under vår livgardestid och han sa att man ska inte bli förvånad när man blir förvånad i Afghanistan, utan man ska bli förvånad när man inte blir det. Och det stämmer ganska bra. A true sin. Troops, that is the end of War for Peace, and what a fantastic documentary that has been to react to. Again, I just want to thank everyone for sticking by us on this channel, showing us support from the start. I hope you've enjoyed it as much as me. All right, I've really, really enjoyed it. I know a little bit more about Afghanistan, I know a little bit more about Sweden's involvement in Afghanistan. I feel as if I know less about how to tackle the problems in Afghanistan from watching this, but I guess that's nothing new with anyone either. They understand that this is a complex place, a complex country with complex needs. All we can ask for is that the place does eventually get sorted out for the good of the people, and especially the good of the children of that country, so that they can grow up with future opportunities that are far better than the ones that we see presented to them at the time of this documentary airing, 2010. Yeah, I wish them all good luck, guys. I hope everyone
Hope everyone stays safe. If they're involved in Afghanistan or have been involved in Afghanistan and you have watched this, I hope you guys, hope you guys appreciated this episode. And I wish nothing but the best for everyone, guys, on both sides over there. May the right decisions be made. And hopefully one day we can call Afghanistan a truly war-free zone of peace and tranquility for everyone that lives there. But that's enough of me talking. I've done enough of it on this series. I look forward to showcasing the next series to you guys. It's been really, really good. It's been such a pleasure. Thank you all, guys. And if you don't mind dropping a like for the channel, dropping a subscribe as well, hitting the notifications. And if you've managed to donate anything to support the channel and in support of the channel, I just want to say thank you very much for that kind donation. It really does help us out, guys. And I look forward to the next reaction series with you guys. It's gonna be a good one. But after this one, we may even throw in another video. So stay tuned for that one. But other than that, guys, I hope you have a wonderful day wherever you are in the world. Peace.